Oskar, framme vid slutspelshelgen, SM-slutspelet i Nyköping återigen, andra året i rad. Ganska många som räknade bort er under säsongen. Ni vann sista matchen i fortsättningsserien, vilket ni var tvungna till för att gå hit. Vad är nyckeln till att ni har gått hit? Jag har, som du säger, en tuff start på säsongen. Jag tycker att vi ändå har haft bra tålamod, vi har haft bra träningar genom hela säsongen. Och till slut, så när man gnuggar på, så får man någon studs med sig här där. Det har vi behövt nu i de här tajta slutspelsmatcherna som vi har haft nu. Hur viktigt är det nu då att inte återupprepa från i fjol när man förlorar, semifinal och bronsmatch, att ni kommer härifrån med en medalj i år? Ja, det är vårt mål såklart, och lyckas gå hela vägen. Men det är samma sak igen, vi pratar inte om resultaten, vi pratar om prestationen. Det är det enda det handlar om. Växjö står som motstånd nu i semifinal. Vad har ni pratat om för motståndet? Nej, Abbott har väl gjort ett superjobb med det laget, och de jobbar extremt hårt under matcherna. Och det är väl det vi har sagt, att det gäller att vara på tå här ute nu, för att de kommer gå, och de går hela matchen liksom. Sen har vi inte lagt så mycket mer energi på dem, utan vi försöker spetsa till vårat spel ytterligare hela tiden. Vi såg att de här och körde isvärmning i morse. Ni kom ganska nyligen från Stockholm. Har ni kört några ispass på hemmaplan i morse? Nej, vi vill inte ändra någonting. Vi kör på som vanligt, det är som vilken match som helst där. Säger vi stort lycka till. Tack så mycket.